4. Hører du med? Ja? Ok, så prøver vi. Vi atla at byrja vi en filmspråte. Det kommer her. Det gjør bare aller først. Dear Daddy, I just wanted to thank you for looking after me so well, even though I'm not yet born. I know you already try harder than Superman. You won't even let Mommy eat sushi. But I need to ask you a favor. Warning. It's about boys. Because, you see, I will be born a girl, which means that by the time I'm 14, the boys in my class will have called me a whore, a bitch, a cunt, and many other things. It's just for fun, of course. Something boys do. So you won't worry. And I understand that. Perhaps you did the same when you were young, trying to impress some of the other boys. I'm sure you didn't mean anything by it. Still, some of the people won't get the joke. And funnily enough, it isn't any of the girls. It's some of the boys. So by the time I turn 16, a couple of the boys will have snuck their hands down my pants while I'm so drunk I can't even stand straight. And although I say no, they just laugh. It's funny, right? If you saw me, Daddy, you would be so ashamed, because I'm wasted. No wonder I'm raped when I'm 21. 21 and on my way home in a taxi driven by the son of a guy you went swimming with every Wednesday. The guy who always told insulting jokes. But they were, of course, only jokes. So you laughed. Had you known that his son would end up raping me, you would have told him to get a grip. But how could you know? He was just a boy, telling weird jokes. And in any case, it wasn't your business. You were just being nice. But his son, raised on these jokes, becomes my business. Then finally, I meet Mr. Perfect. And you're so happy for me, Daddy, because he really adores me. And he's smart, with a great job, and all through the winter he goes cross-country skiing 3 times a week, just like you. But one day he stops being Mr. Perfect. And I don't know why. Wait, am I overreacting? One thing I do know, I'm not the victim type. I'm raised to be a strong and independent woman. But one night it's just all too much for him, with work and the in-laws and the wedding coming up. So he calls me a whore. Just like you called a girl in middle school a whore once. Then another day, he hits me. I mean, I'm way out of line. I can really be a bitch sometimes. But we're still the world's greatest couple, and I'm so confused because I love him and I hate him, and I'm not sure if I really did do something wrong, and then one day he almost kills me. It all goes black. Even though I have a PhD, a fantastic job, I'm loved by my friends and family, I'm well brought up, and nobody saw this coming. Dear Daddy, this is the favor I want to ask. One thing always leads to another. So please stop it before it gets the chance to begin. Don't let my brothers call girls whores, because they're not. And one day some little boy might think it's true. Don't accept insulting jokes from weird guys by the pool, or even friends. Because behind every joke, there is always some truth. Dear Daddy, I know you will protect me from lions, tigers, guns, cars, and even sushi without even thinking about the danger to your own life. But
Dear Daddy, I will be born a girl. Please do everything you can so that that won't stay the greatest danger of all. Ja. Yes. Ja, jag hade väl att det kan ta filmen sådana center och bara låta han tala för sig. Han vill lika som där i traven jökten. Det som är och kallt som kommer att ta oss som är sexism och härskaper. Vi får att ta oss om kvärt är sexism. Det kommer jag lite sen det tänkte jag. Och så avläggarna av sexism som kan till döms vara härskaper. Och så att ända så slöttar vi som sagt strömmingarna och så kommer vi ganska vånande ha en dialog vi vånar sen att få en levande miljö här som vi kan ta oss upp om en stund. Men ja, först så må vi skilja vad sexism är. Sexism är det samma emot till kön som rasism är emot till etnicitet eller upprona. Eller det kan nästan vara diskrimination vägna alder, så är det alderism. Eller det kan vara diskrimination vägna sexuell orientering. Men sexism är alltså missmoner vägna kön. Sexism och rasism har alltså det fela, eller alla hinnar ismenar, att han som upplevde, han som inte upplevde, ser det inte, och är tvungen att lusta efter fortällningen till öron. Så hvis du själv eller själv vill uppleva sexism så kräver det ega empati till det att lusta efter vidkommande som har upplevt det och har det här erfarenheten. Då är det så viktigt att höra akkurat det här erfarenheten. Du kan uppleva sexism och rasism i sen. Du kan även uppleva diskrimination vägna sexuell orientering och rasism och kön och i sen. Och ju fler du upplever i sen, ju högre är sannolikheten för att du, eller ju värre du diskriminera. Så hvis du är en litt samkjent kvinna, så har du nekv högre sannolikheten för att bli diskriminerad än hvis du är en kvit, straight, medelklassa, amyndelig, försk kvinna. Men alltså öll kan vara utsatt för missmåne och till sånt galdan för både kvinnor och män. Men det är väldigt viktigt. Det sitter vid en sån fantastiska dejlig botten. Det är väldigt viktigt att det är i målövet att det är för att vara en gentle den drunker. Det är så väldigt avgörande för vad det är för liv som åker lilla människor på affär. Hvis det är en drunker så linar vi upp vid blavon, vi tar bilar, vi tar teknik, vi tar utlyser sett upp runt om till att vara en drunker. Och är det en jenta så är det väldigt fokus på för det första liten, men även utkjönt, eller bleit, dockor, vi lärer där att de bleidvirne pura otillvita, det är inte önt och överhöver tar man för ut och köper en blåan bottstock och där bilar heller inte. Vi ska bara vita att vi sätter bottnarna i öliga störska kategorier som är öliga definierade och det är inte bara som man ser det till en bottne attarna. Alltså upp till 5 tjejer alder så är det inte tillvita om det, men att när det är det eller ringt en badne att ha AHA-mål som faktiskt höra till himbölken. Så det har lärt till att det är AHA-mål som höra till dranger och hvis du har AHA-mål och i tog som dronker så är det faktiskt en jättedronker och det är inte så cool. Det vill man inte vara, tar man dronker. Man kan gott vara en dranger-jenta, det är inte coolare, men stadigväck. Så vi är de myndena är liksom förvirrande till hon passar hur skämman till att faktiskt äga vara omvänta. Alltså hon äger vara jåsare och inte så kitchen ideologa och en varsmaskin och en stövskara och han äger standard för det. Den hör vi till han är en lärst han byggde lego och så vidare. Att han ska sätta ting samman. Och så att man kan diskutera är det vi först eller är det något som vi lär och det är så en evig diskussion. Vi tar så vuxen då att Johanne man kan bli ordentligt för ett skarpt ut i diskussionen och diskutera det och i evigheter. Men i halde att är pläjliga som ägst med mig själva och en professor som jag har tagit läst kindsfri hon säger att lavera vi så eller appen ettla
sier bare at det bæg og. Det er synder til som vi er født til, det er synder hormoner, biologi, men det er eisende synder til som vi lærer oss. Så det blir ikke bare hette, edla hatt. Men altså, sexisme, det er altså ikke nødvendigvis noe som vi gjør, altså det er ikke seksuelle avganger, det er en skipan. Altså, det er en mettan som vi har, her som vi byter jenter og drenger ut vei. Det er faktisk det som sexisme er, og vi gjør måneder her som bølg. Man råber da i kinsvaldskipan tog at for det første så bølger man sin individen i hver sin jøsarøya og jøsablå bølg. Men herfra så gjør man eisende måneder hierarkien, her som den jøsarøya bølgen har noen virus som er sitter lagre virusmett enn det blavet til dømes omsorgene er fag. Sånne ting som kan folk gjøre, er gå vi gå med folk og passe på bøtten og gjøre mat og så. Det er så blett, det er ikke veldig høyt økonomisk vir, ekstremt høyt vir for dere samfunnet at det er en fullkomlig skegla mynda sett opp. Men så er det altså bliv til det som man så råber en kinsvaldskip. Ja, og så tar man kjem inn i serier som jeg nevnte vid biologi, er det mentan, og hver under er det kvinnorna mot mannen, og hver tås at de så ringt om menn, og det lukker som å skilje det er ikke noe vi at det er en bølger mot en øren bølger, men vi tås om en struktur, en mentan, som vi ødel er en parser av, og vi ødel kunne være uten sexisme, og vi kunne ødel oppleve det. Så i stedet for å si menn mot kvinnor så er det mer følge mot fordommen. Ja. Så, jeg vet ikke hvor jeg helt at det var en god idé å ha et tre her i år, men det er helt det. Jeg også at sexisme, hvis sexisme er råden, det er ikke alt handler om sexisme. Det gjør det for meg, det er kinsfringer, så handler alt om kin. Men liksom, hvis det er en omspringer, så handler alt om bøtten og oppelling. Men nu er det kinsfringer, så alt handler om kin. Så er sexisme råden, og greinene er til så et mulig slø av symptomer som den er råden gjør. Altså, det kan være skriva forskjellige nye. Det kan være lønhormoner, det kan være hvordan ofte kvinner vil område i milen mot menn, det kan være politisk ombånd, det kan være hva vant av det akkurat drengen, akkurat genton, det kan være ren økonomisk virer, hvis du gjør det øye skegla fordeling av økonomiske virer i akkurat samfunnet og globalt, mellom kvinner og menn. Så sexisme kan ha alle mulige avlegger, og vi kunne ta oss om alle disse individuelt medicinalverene, så vi kan være alle veien rundt. Men i det så fokuserer vi altså på chikan og herskap, så det er tanngreinen som vi flytter oss ut av i det. Så sexchikana er et symptom, eller en avleng av en sexistisk argumenter. Så hvis man skal skilja hva chikana får fram, så må man skilja at det er grunnet i en sexistisk argumenter som vi har. Så det kan være så hva så, om man sier vi drenger, kom nu, være sånn her, ikke krata, eller man sier vi en jente tid nu, ikke brokka det så utla. Det kan være sånn ringt å skilja, hva så, slav av, stabiler, ikke? Men som filmen som visste alt det, så one thing leads to another, altså at man styrker det sammen og ser at, ok, kanskje jeg vet det, jeg synes jeg har tuttning, å lukke assistenter. Og det er sånn det som hendte til nu kom vi till Danmark så kom det sån det sen till för till vi det är Danmark. Men ta Sofie Linde säger det till det comedy galla det kan det vara. Så börjar ju ända bilden vid mitt hus som börjar för 2 år sedan i USA. Och då ser att okej, det var bara en som upplevde och så var det 600 kvinnor, journalister som hade upplevt sexism eller sexchikane. Och då flydde det sig från att vara en enstäckling av trobladj nettopp till att du särskilt att det är faktiskt ett strukturellt problem, ett samflagsproblem. Och man runt början sälja för 5 år så att det slett inte kom ordentligt till sin rätt i Danmark. Så runt man bara att det är vanliga kill the messenger, alltså
victim blaming, ja, sån är så veik, och hon kunde bara sagt fra, och det är så farligt att slappa av, och det bara förståttläggar, och så är. Men det rikker jeg akkurat ikke ordentlig hesfer. Det er noe som røyner enn, Inger Støyberg og Røyna, Pia Kjærsgaard, de var løsent til grin, jeg vet ikke om jeg har sagt debatten av Kjærsgaard, Clement, men altså, det er løsent til, eller jeg vet ikke, det virker på meg at det er sånn nærkert dinosaurer enn, men det er som vi at utdødja til man ser at bøyallega, her er så negva fortellinger, du kan ikke avnok dette, at dette er til. Men du kan skjønne Røyna. Ja. Så er det, hvordan jeg tog jeg vil bruke den? Ja. Onkel må gjøre meg tenkt til jeg. Ok. Ja, så er det sånne typiske spurninger som man får. Alle tog. Så man skal endelig ikke. Ja. Men hva er så sexchikanas? Hvordan kan man vite det? At det er sexchikan og ikke bare flirt. Jeg vet, på akkurat måte alltid bare som spurningen er så butter. Eller jeg vet ikke, altså, at vite hva flirt er, eller hva? Altså, det er stått litt og deiligt, og hei, og du vet, man hyggler sin dør, og hyggler han, og det var spennende, du vet, ganske ikke akkurat på min alder, da man er gift og alt det, men du vet det, annars, ja. Altså, det er vel, altså, påstand at de aller fleste vet hva er godt flirt er. Men alltså det är min village. Men alltså dömes att det är Europa. Hej fisa hinmen steinaton. Alltså ta turst 500 agent. Det är inte flirt. Alltså ta vidare. Det är akkurat slä av våldsutövaren och slä av jag har rätt att ropa fisa efter en person som är absolut onkan chans här att skåra och det är heller inte mot ändamål. Ett ändamål är bara att ropa ett eller annat sexistiskt. Det händer ganska inte akkurat. Det händer ganska inte så öl ofta för att det är bättre öl och social kontroll och catcalling och så. Det är inte ordentligt. I think here på samma sätt som det är nu. Men sexchikan är alltså en sexuell uppmärksamhet. Och det snurrar sig öden om kontext. Det kan gott vara att det är läckert så det är mer än sagt av att ta dit sådde och flirta och i en bar eller hemma här. Men det är inte så där läckert nere i steinen till. Så det handlar öden om hver man är. Ja, och så är det vi asymmetrin. Ja, alltså, är det lejare och en nudge intern praktikanter. Alltså, du särskilt på en av en asymmetrin är så skajkla att det snurrar sig som flirt på någon som helst måte. Det snurrar sig om att hesen personen ska visa till att hon, ofta han, har rätt och valt till att se stingen ut det. Och jag vet inte om Spire gör sån kanning 1 av 3 när jag upplevde det. Jag hade alla, alltså, för vi måste bygga om det, jag har nästan ångat att ta sig vid några kvinnor eller jenter som inte har upplevt ett eller annat slag av sexism. Akkurst som var sinter. Nej, det var alltså sinter opassande. Det behövs inte vara så äckligt eller något som man är trauma av. Men man bara upplever det. Man vet kan man veta vad jag menar vid i sisten. Och ju yngre man är ju högre. Sannolikt. Ja, så den där vet jag att man nog stått lite. Det var det så fel inte till då torsdagen. Visst du inte går med mig på tälje då så där min pix så fucking ödelägger jag din kaj. Och så ser det ner Rasmus Elmelund. Det är allt då alldeles angst. Men alltså jag är så chill nu kan jag se till mig. Alltså det var med skåreblicken jag var och nu vet jag simpelthen inte vad det ska göra som är över till att nu kan jag inte bruka sig skåreblicken av mig. Att alltid bara lösa så öliga väl att hur absurd det är. Det är inte en skåreblick. Det är aldrig en skåreblick och det får aldrig en skåreblick och det vet avsändaren av skåreblicken ordentligt väl. Så det som är Rasmus Elmelund gör, han är en tjeck av danska journalister som skriver Euroman och ser gott ut och han är en god firmen. Han är en person av lösten helt än en person av trobläggan och han gör en sorts statement. Jag hör det kom kvinnor, jag trycker det kom, sjåvande. Det är så nekvar, det är fel som säger det och jag har alltid faktiskt ett fullständigt ladligt och släckvar en person av sermentan i.
Så ja, jag tog själva det vi men ja, det är det vi att nej, vad ska gå vi får vi. Så är det vi sammanhänger med sexism och härskap det är tankgrejen vi beväger oss nå det alltså vad månen av geran sexism är så danger som stand i brusna och bara säga att vad ett think hora hur snäggar du score vikskift nå det så gerans locker room talk vad ska man kalla det för och så tar det blivit till chikane här som då faktiskt gever eller kanske man skumpar och insta sexuell uppmärksamhet av en annan person det kan vara verbalt eller fysiskt och så nedtöka eller annan sexuell härskap så det är som li och det är något li och så med mentan och för det om till att praktisera geran sexism så pjös du kör en nedtöka med vart det slash här där men bara skilja att det är truly och som mentan. Så får man ofta spåren om det händer i förrjön och så han det smörshtåsar om det så existerar det inte. Det är ölla praktiskt. Det var en australisk ritunder som säger att det var dejligt till att de var ungt av sexism med slags tid. Och det var en nudstrust om man börjar få ett mål för sig. Det är en ölla super så går vi bara ignorera det och så är det bara slags här. Men man fick så en mål för det och man börjar granska det och ha fått sin universitet nu och aktivism och så vidare. Och vi gör det för 2 år sedan ett MeToo-projekt som tid ganska säga eller kunde förhindra som heter metoo-förjar.com. Här som förska kvinnor kunde sända dolnända server in till lockar. Kvinnorna gör det en luktande projekt. Det var om härskap och nedtök. Det var faktiskt attla mer som alltså geran sexism eller sexistisk upplevelse men vi fick faktiskt ordentligt när jag var helt förbanka tragiska och hon hade servern och det är lite så in ja. Av metoo-förjar.com. Och så lyckades det sista. Det var bara att jag tar ett döme från syne som är faktiskt ett av de milda dömena. Jag hade inte för att läsa det upp. Lät Katrin komma fram med. Men det är så ett av de dömena här som det händer inte något sexuellt. Alltså det är jag vet inte om han rör vid henne ganska. Men det är så en 16 år gammal jenta som är i flocksfest i första G för första för samma som vinfallet och läraren gör den är här som kanske vanligt. Jag vet inte, jag har inte köpt lärare var vi med mycket. Det är han så och det är mer i 14 och han börjar ta sig igen om hur illa det gånger i Pärlan efter att läsa. Och han fortäller om att konan John Shirley Shirley att han har en törvan en mäver han har då vet jag. Så hon upplever det som är helt otroligt opassande stöv hon 16 år gammal. Och Elvisran. Och han upplever så att det är som man ägstning om till att uppleva en arbets man inte ordentligt tymmer att ta sig man så blir han rätt förnärmare. Han blir rätt ytterligare till att jag har rätt till att på en måte har jag rätt till att to smulsmån eller to jamar också till att är hävenda törvna och han uttrycker också tydligt. Att han hade så var så ignorera och färs eller gå karaktärer så att man faktiskt gör så omag. Och för gå karaktärer annars så det är också sannolikt att huxa det är en sammanhang med den här som bor upplevelsen tror jag. Att det bara en av dem som milda sömn här eller några tragiska söver som är ännu längre ute av ett snär spektrum som vi tar så. Och Katrin tog över så när vemligt till hur globalt och lokalt vara utsatt för härskap. Vill du tagga den nu bara? Törst här. Stort. Hallå? Ja, det vet. Jag heter Katrin Estabbe och jag arbetar i Amnesty Förjar. Och jag ska så komma att ta sig sin dvojare för att du som lov över in ja. Som vi alltid är ordentligt avhörst att höra. Men det som
hesen setten farsen så för snickas om det tajda blivit till mera en år här därför mera i härskap. Och så tänkte det är jag synter alltså vi beväger oss synter in och i halt är en period till att vi följer att man mera vi känner det du var nästan inne att att nu är det knappt ja. Ikke lika lätt att bruka det som är victim blaming till nu är det knappt så next så nu är det också vi okej det är säkert också ujusen här då. Men det är annars inte något nytt. Alltså hvis man huxar om att det här vi härskap mot kvinnor och att bitcher och vallstrukturer och mentan och syvänjer och så vidare. Det är något som att man har samtyckt och stäffest till dem så i ST och i Europa-ranon, vi tar sottmalar, allt så sottmalar och så vidare tingene och skulle göra något aktivt för att bryta det. Följer av bund se till tingene till dem 1993 i en ST-utlösning och ST i samband med kvinnorätten sottmalen. Och jag stände det och i törtjelia att vi som samfället har arbetat av att aktivt röjna att bryta dessa här traditionella kinsrollerna dessa här mentanerna som lägger upp till vallstrukturerna alltså det vi imiska lön och imiska arbete och imiska vi är positionerade i samhället jag vet skulle aktivt göra några för att bryta det tog jag den ett behöver dessa filcherna så jag håller ganska att man häver också häver vi känt oss helt här uppe i allt så nivå ganska men att ta det av samhällsnivå till dem som får politiker att vi känner att tos om det och egentligen är få ta breja folk att säga ja det är något om det akkurat som ta ganska är här vid vånande är jag vet nu hoppas jag. Hvis man hickar allt så lyckas som ut så ja vi det annars vill säga att det är en hemskt omfattande vannlocka eller att det är en allt så mannarätten där kreppa. Tölen här visar att uppleva härskap som kvinna eller i närsambanden i hemmen samtidigt med partnera det är en av 3 kvinnor som upplever det i hemmen eller det är mer för hemmen så också man det är nog ganska tror att det säljer några avslånd här som tar för en stor mån fram men hvis man hickar ett töl någon så ser man att jo det är ju inte hackre i Miestre och i afrikanska regioner och här därför uppe 36-30% men i västra hemmen och det som man kallar high income countries som är till dömes i Europa här är tölen i eisen rättliga hög 23,2% uppleva härskap alltså i närrelation. Så är det en trubbelage som finns alla stanna eisen i förjon. Och man kan självande söka att det är alltså det är en trubbelage som finns bara i friartoj det är ganska vanliga samfällen men i kruksstöve så är det en extremare och faktiskt är härskap mot kvinnor ett kruksampo alltså så här som det är ofrier vi flyttar folk att leva eller i sån otrygg stöven här finns det i nästa större mån det är inte ivastöj och där finns det eisne ganska inte mer här som det är fatagradöme och folk som är utsatt det är ganska eisne ökar som det är men eisne bara i pura vanliga friar tog och i vanliga i alltså samfällen eller vad man säger ja ta och se att det så tölne som jag har här är egentligen bara att lyckas se att det är bara toppen och isfjällen hade det tölne som man vi visste kan se hade det som upplevt det hade det som ST säger och så vidare men vi är också säkra på som Löv Eisner vinner i att ni under vattnet någon är ett ölla störst isfjäll av öllanekon så hade här en av 3 mån är nog bara toppen av isfjäll och det var det en var nyligen systervik och ta sig vid några kvinnohus för Sverige och det var jag inte inne att det just det hette faktiskt en påse här som det egentligen runt att vi så att vi som samfälla skulle tåra att hitta ett när isfjäll någon eller tåra hitta ett backsöjne av till dömsen här heter det ett pär och så har det just en sån påse och så färdigt så är det inköpscenter och bjöd folk att köra vörnarchassar i påsen och så är baksöjan av påsen och så läs och på en gärna syndra man ska tåra sucha baksöjna av så vanliga myntna tjockon
Och det så det här ju väldigt rätt glattare som man inte gör det som Louis Eisen var inne ja kunde spela där över två som att det är läckrast den goda stämningen i samhället chakon men det är bara det så vi känner vi ju inte här så tölne och så kommer vi akkurat som inte vi gör så ett eller annat stäv är vi nöjt till att tåsa om det. Vad är det för härskaper som man kallar kinsgrundar härskaper? Alltså tar jag vet så som kinsgrundar en härskap så kan det vara allt från salarliga härskaper, likamliga härskaper. Ofta börjar det vi alltså man talar om en sån härskapsringras som egentligen är nästan filmen visste nog så väl att man börjar här en sån ringras som börjar här ute och det är ett förhåll som börjar och tänker gå men så knappt så börjar kanske och slå salarligen härskape. Och det som man när tar om att det blir till härskap det är ta att onker upplever att de inte välja ting som de annars kunde huxa sig just. Alltså de bröta sitt ätföra minst det. Jag kunde huxa mer att man hittar vi en vinkunne men nej, jag väljer därför att jag tog mycket. Tog att så färger bara höra fyrda eller så färger bara. Så kött som man leder sig styra så talar om social kontroll och så är det också slä som ofta börjar. Vi salar en härskape men så kan det utveckla sig till likamliga härskap eller sexuella härskap materiella eller futchaliga härskap det är nog så vanligt. I allt det nyligen så var det också utvarsinslaget tåsan nettopp om härskap och där har alltid också som arbetar på en bank och så som tåsar om att jag hade hört om futchaliga härskap. Och också det är nog så gott att få alltså nämligen tåsmus tingene som man vet och jag futchaliga härskap kvärt till IMT och tar man akkurat som inte släpper ro i sin egen pengar eller där vi tycker pengar akkurat som helt ifrån där eller störst avhängig pengamässigt av du märker att han arbetar hemma och så ska vi komma att bruka till att nej det först inte pengar nu det först pengar ta och så vidare. Och det är fint att folk som arbetar i banken vet om det och akkurat som här var det i hoan döme så är det bara vi att få det fram. Det syns ju är när man så är sen för att tåsa om digitala härskap och till sånt allt som 4 gånger telefonen alla möjliga kreativa matar vi GPS-ar och appen och så vidare som man har lagt det här var sån här telefon eller att du ska tägarna och vill checka och så vidare. Och så är det nu kommer på listan detta som kallas stalking eller älting. Det är sånt nöklund att samma men när vi att alla toina häver kan vara eller och hörter på forskjelliga kreativa matar. Men ja, jag vet inte om vi ska se mer med det. Men så är det, och det här är ganska mer att han som vi kallar härskaper mot kvinnor, det är kinsgrund av härskaper. Och i färgen har man sett nog så väl in till det kämpla det vid Amnesty i färgen av arbetsnation 2004 och 2011 så alltid det kom lyckas som här till att färger gör det helt rätt för jag röjner att arbeta för att få just nekma av hästen och någon kvinnor för mer pengar i det. Här är det inte bättre tjänster, här är salarfröjliga vittjer, här tolkatjänster och så vidare. Det är flera ting som är blivit bättre och någon. Men så lyckas som kanske inte så nekt att det kommer till sexuella härskap så som nejtyck och sort. Så vid det Amnesty arbete är nog så vi tog till systerarna till det eisen är en avlägg av oss ner som mentande som vi kunde kalla en härskapsmentan. Och det sast eisen i atre tølen för sexuella härskap så ska bara stort taga till tølen i eisen så är detta tøl som omboa Europa men de tølen som vi tar till döms för förr till göra små kanningar och vi tar tøl så lökräkning och så vidare det slash något tøl men det är för en annan som bändrar att stövande förrän är örvise än i London så när rundan om och och här ser man att vi vet inte sexuella härskap så är det en av 20 kvinnor i Europa som har upplevt nejtöka efter 15 år alder. Alltså en av 20. Och det är en av 20 kvinnor i Europa som har upplevt kinsliga härskap efter 15 år alder. Och så är det här vi säger mentanne som Louis Eisen var inne i att det är ganska mer fysiskt händer och det är ganska mer huckborder som omboas här nere. Här är det man ser att en av 4 utbyggnader i Europa haltar att 6 utan samtycke och av som förrän kan väljas
att nu om offret var överska eller var etjande klävon. Och det handlar ju inte om att vi är som i åkara ja, i åkara virusgrundarlej, i åkara mentan, i åkara loven och så vidare. Vi alltså vi har faktiskt samfället här till så snarare att är det här och hvis jag möter någon så det så läsnar att när vi kommer han har rätt till sex från mig som utgångspunkt. Alltså som utgångspunkt har han rätt till att kräva sex från mig. Hvis inte är säga öliga tydliga nej. Så mycket tydliga vi man brukar härskap eller tvingsel eller så. Det är och lov så det är inte akkurat som det hela bidrar. Och så sast här så det syns att jag på att en av fyra menar att visst nu är så rymliga vi på att vi vill inte någon klävon ja men alltså så har det överskan och om jag vi över det om är akkurat som ja om onkel kan kräva sexuella jag vet inte handling från er eller vad det är. Det är så att det är vi hugg på någon en av fyra och så är det en av fem och i Europa och kan gå man häver som halta att kvinnor ofta finner på eller gör det out att akar och för netik. Och det handlar ästens syndromet är victim blaming eller att ja men hon borde veta bättre hon var ju ästens det väl är kvällt och vad helt då alltså hvis du först hem vi honom eller hvis du och så vidare. Så det är ästens rättligt utbrett. Det är 12 från 2004 till 2006 också rätt så man kan kanske huxa att stöna är lite under rätt. Men det var inte ordentligt. Alltså vi huxar för förra så har vi inte öliga gå töl på det här men vi vana så att det är inte brötte sist jag är det tänk är i hänt till dem det sist 5 år har vi tagit så nog snack om samtidigt förra och så vidare ja. Men vi vet inte öliga nek om det. Ja. Så det där kvar är det inte fler som melda det kommer till sexuella härskap. Och vi har vi så vanligt töl läsning allt samma. Så man hickar efter så dansk töl, hade dansk töl från 2016. Så ser man här att det är kanningar från heter det kriminalpreventiva råd och det är så såna råd under justitieministeriet någon som man också heter såna rymliga allydande och rymliga konservativt tal lågt sett. Och ta vissa kanningar att det är omlai 5000 som upplever nejtök eller nejtök runt i Danmark om året. Era kanningar vissa kanske helt upp i 20 000 så det är öl imsk och spyrst det är schranek skockatöl eller tropla kanna men onkel kanning heter så det mest konservativa vissa 5000 här så onkel för helt upp på 20 000. Av timon är det 895 som valde att melda 495 som är det. Oh my dear, jag tror jag kan släppa. 495 domer som fettla. Det vill säga att det är ett öjligt frafall från 5000 ner till 495. Och man kan kanske också sätta 5008 över 20 000. Så den processen från att du upplevde till att du meldade det och till att det fettla domer. Hon är otroligt tropel och där kan man ta så otroligt lunch om hur skipan en jockon är sett samman. Eller hur hon fungerar, hur snägg fördomar är ugenliga, hur snägg fördom då vi mött vi och så vidare och så vidare. Så då kan man sätta spurningen, halde jag, om loven väljer okon, då det kommer till dömes sexuella närskap. Hvis man huxar om det som alltså vi tar ett samfälla här som vi tar rättartryckt, det är så väldigt viktigt år och samfälla som är extremt högt och på det jag det är amnesty. Det innebär detta vi att stat alltså du som borgare ska vara vart ifrån att vara dömd för något som du inte gjort. Till något som det är det ringa som kan hända. Vi skulle helt låta alltså du vet hålltrus sek färra än att komma till att döma en som är osäker. Så det är ordentligt viktigt. Samstundes så har vi ett något som heter rättarvärnt och det är det vi skulle ha lower samfällan som väljer och från mannarättande brotten eller brotten av kroppslig brottsfärsk eller whatever. Vi hade döms färslig lower om hur kött man kan köra. Tog att hvis nu utför köra allt för kött så vant för att vi upplever färslig vandlock eller så. Alltså som lowen ska välja och från att dodge färsliga. Och så ska vi ha lower som ska välja och från att uppleva sexuella härskap eller nejtek. Men de här lowerna är så mycket vägar som nämnt i ären att i praxis så för det skjoltan till något som helst. Det vill säga att det blir ett slag av räfsefralse. Och tog halde är att vi gör för en amnesty
ta det kommer till stingarna som eisne Louis över inne och så hur kommer vi hur bröta vi det till att vi till så lunch vi där arbetar vi som så jävla lunch eisen som allt jag samfälla men vi det kanske inte kommer sälja längt så håller vi att en ölja tutnaga med till bröting kan vara man brötte låna till dem snätöka eller sexuella närskap och till som nu så är lån som jag säger Johannes så blir det härskap och tvingsel det vill säga att det är nejtöka hvis onker har brukt härskap eller tvuncha eller brukt ololian tvingsel eller att man är väldigt läsar stöv så talar om nejtöka men det är ganska väl en understöva om man sa att övelse alltså man sa att så läsnar som att jag har rätt till min egna kropp och hvis det ska vara alltså något sexuellt så är det alltså bara alltså så är ingen annan rätt min egna kropp utan är ju samtidigt till det. Det är inte samma som tovarsten jag är oängst sexuell uppmärksamhet. Alltså till oängst tar jag inte det. Alltså det är det som är flisht är okej, men så kött som är inte hata flisht och renner ju uttryck för det så är det okej mer. Och det snurrar ju om att kommunicera det här. Och det är akkurat det samma vi nejtycker. Ja. Så ja, det är inte samma. Man kan även ta så öliga lunch och diskutera akkurat det här. Det är så lån och otroligt kontroversiell. Men det är ordentligt avhåverst och vi kan ta det i spårning om det ska vara. Alltid. Så ja, jag var akkurat nu inne i Einar Larsen i mån till vad man kan göra för att bryta den här huckborren. Jag think man kan göra till varandra loven. Det är att säga om akkurat det. Men det är så otroligt en annan ting man kan göra. Och loven gör inte själv. Och jag och Løyv atla att bruka de sista lötena här och på att tåsa om imiska lösner, imiska ting man kan göra för att göra det som vi som samfällig har bunt jag till nettopp att bryta dessa kinsrollerna och så vi inte ändå ut just när valstrukturen att tar vi positionerar oss i som samfällig så är det några kvinnor som positionerar sig till de ser ställa sig och män ställa sig det släcker vi vilja vi tar bara ställa oss här och tog och föra vi oss som här som vi stanta och så gör vi det så när vi positionerar oss över sig ta under plats i samfällan utan att pjösta det ytla makt eller näka men det är bara näka vi kan vi ställa oss. Så det är och så har vi kamera och strömningen att vi släcker nu. Tog att och ta jag nu halt det här eller ska ha mikrofonen bara jag går tog jag det som är och